Här kommer besökarna som får åka traktor taxi från parkeringen till skogsdagen på gården Höglunda i Lyckebo, några kilometer utanför Åsbro i Närk. Det är Lennart Nordqvist som har anordnat detta tillsammans med Hembygdsföreningen som står för evenemanget. Och speaker för dagen är hembygdsvännen Björn Palmqvist. Bland annat kommer det vara en riktigt rafflande tävling här nere för mig. Där det gäller att med en traktor och en gripklo stapla tre kubbar på varandra. Den kommer att bli jättespännande och intressant att följa. Det finns fina priser på den tävlingen. Jag är så gammal förstår du, så jag var kavallerist. Vad roligt. Ja. Var det där? Jag var sista kavallerist på årgången. Jaha. Ja. Ja, det var roligt. Var det. Varför jag har en bamse? Jo, det är ju därför att 1961, då var jag erbjuden av en att börja köra bamse, och det gjorde jag ju naturligtvis. Det var ju jättetrevligt. Sen dess har jag inte sett röken av dem tills för ett, ja, jag tror det är 10-12 år sedan. Då fick jag nys på en upp i ovanför Bollnäs. Den ringde jag på och jag fick köpa den, och det fanns ju massor av delar till den där. Jag hade gjort nästan en hel vecka på hemma alla grejer. Och sen har jag ju då plockat ihop en då och fått en väldigt originalskick. Och jag är jättenöjd med den. Han går kanonfint. Och du har jobbat med den här i skogen? Den har jag ju jobbat med i skogen alltså. Det var ju en sån som egentligen som jag började med 1961 då, och höll på. Den körde jag i 10 månader. Så att, ja, det är väldigt roligt att ha en. Så den är jag livrädd om. Vad jag ska göra av en när jag inte orkar längre, det vet jag inte. Det här med lastningen, det var ju alltså, då kom ju, det var så att kalla gårdagens dator, som jag brukar säga. Och det var ju alltså, man har en kabel med sig ut, och den, i den är det ju då elström som går in till två relän, som sköter spelet, och sen sköter det då svängen på kran. Och nu, som på filmen var det kanske lite, för då fungerar inte svängen åt höger. Det var därför jag var tvungen att hjälplasta det med. Så det är ju lite missvisande. Jag ska försöka få fart på det där. Men det är inte lätt att hitta delar till en sån där längre. Och det tror jag alla förstår.
Fast lugnt du. Kuggtävlingen, det är ju egentligen bara en rolig grej. Den såg jag en gång på Elmia. Och till exempel SM i skotarkörning, då har de kuggtävling. Men det är ju moderna maskiner och det går ju jättefort, va. Så då tänkte jag att min gamla här kan passa till sånt där. Så det var, tycker jag själv var ett roligt inslag och jag tror många uppskattade det. Tävlingen som vi ska avgöra här nu, och det här är andra deltagaren, tyvärr har ingen namn på honom, men det spelar inte stor roll. Och stannar ni nu och tittar då, så ser ni hur tävlingen går till. Först ska han alltså plocka ner dem där, och sen ska han plocka upp dem igen. Allt går på tid då. Att det är mycket folk där nere vid motorsågarna. Vet du vad? Motorsågarna är längst där nere. Ni ser att det står 50-tal tittar. Det är bra, motorsågar i full funktion. Funktionellt skick, ska jag säga. Ja, hållbara saker på den tiden. Eller vad säger du, Benny Gadde? Gå runt sågarna ett tag. Husqvarnas första motorsåg från 1959. Här kommer det en tysk såg av märket Dolmar. Och det här kallas för bygelmotorsåg. En John Deere, för de som är lite traktorförälsta. Amerikansk? Den är amerikansk, ja. Och så har vi tre stycken tvåmansågar här borta i slutet. Den första är en fransk såg som är tillverkad på Champs-Élysées i Paris. Nästa såg är en Archimedes, tillverkad i Stockholm. Och så har vi en tysk Rinko. Ingela Oxelgren, ordförande i föreningen, berättar om det nya. Ja, det kommer an på att vi för några år sedan, 5-6 år sedan, tyckte att vi skulle hitta på någonting nytt i vår förening för att vi skulle få lite nya människor. Kanske inte alla med som medlemmar, men ändå att det drog lite annan publik än den gamla vanliga publiken. Som bara vill komma och titta på våra samlingar och dricka kaffe med oss. Det är inte att förakta det, men vi vill ha lite nya tag. Och då kom vi på det här att vi skulle kunna ha lite lantbruk och jordbrukstema. Och sedan så har det blivit lite annat lantbruksarbete. Vi har plöjt och harvat och sått på gammalt vis på en teg utanför hembruksgården. Och sedan så har det stora traktorintresset börjat med veterantraktorer. Och redskap. Just det. Och det beror ju mycket på Lennart Nordqvist som blev med i vår styrelse. Ja, han är lite motor i just i det här. Just i det här med gamla traktorer. Det är grådeklubbar och boxerklubbar och jag vet inte allt vad det heter. Det är inte så 16 hektar. Det räcker att vänna på. Men du, vad kommer det att vi släppte till hela det här stället? Jag har varit skogskörare hela mitt liv.
har det varit. Ja, och då vill man fortsätta med sånt där nostalgi när man blir gammal. Mm. Det är det som jag tycker är roligt. Men så mycket människor omkring dig vill du ha? Jag trodde det var en ensam. Ja, jag är ensam varje år. Tack för helgen igen. Lillnallen är inte min, utan den fick jag låna av en kompis jag har inåt Askersund. Och den, sa han, den får du låna varje gång du har skogsdag, sa han. Och hoppas nästa gång att han kan vara med och köra. Men det roliga tycker jag med det här nu, alltså, ja, det är många såna här kända traktorgubbar och entusiaster. Men jag är så överraskad över att det är så mycket barnfamiljer. Det är roligt. Som kommer hit. Det tycker jag är kul. Det är framtiden. Det är, ja, det är framtiden, och det är en generation alltså som vill se också och lära sig av det här, hur det gick till förr. Alltså, det är jätteviktigt tycker jag. Och det är det som är så kul. Både kvinnor och män och barn. Ja visst. Och den där Lennart, entusiasten, denna, som är ett leende. Inte ett dugg nervös för det här. En fantastisk man. Ja, han tar med ro. Ja, men han det är mycket förberedelse. Ja, det är mycket förberedelse, och det är värt att nämna också. Alltså, att det ger sig inte själv sånt här. Alltså, utan det krävs förberedelse. Men han är så lugn och cool när det är igång. Så att det är ingen som berör han. Allt löser sig. Det är precis så. Ja. Mm. Det är bara att hitta flugor på efter. Man har inte barn.